Leif G.W. Perssons privata avslöjande om kungligheterna, får man väl? Leif G.W. Persson har hängt en hel del med svenska kungligheter, nu bjuder han på härliga anekdoter från privata händelser. Många är de som varje morgon uppdateras om världsläget via TV4s Nyhetsmorgon. Söndagens avsnitt leddes av Anders Pilblad, 55, där bland annat ett inslag med prins Daniel, 50, ute hos svenska företag, följt av snack med kriminologen Leif G.W. Persson, 79, stod på agendan. I inslaget framgår att en av prins Daniels hjärtefrågor är företagande och utveckling. Vår välfärd är väldigt starkt beroende av innovationskraft och starkt entreprenörskap. Jag känner stor stolthet för våra stora svenska industriföretag som exporterar. Hälften av vårt BNP, Sveriges ekonomi, kommer från exportföretagen. Och sen så skapades det arbetstillfällen av de här små och medelstora så vi är beroende av det, säger han i programmet. Leif G.W. Perssons privata avslöjande om svenska kungligheterna. När Leif sedan kommer till studion nämner han en personlig anekdot med prinsen. Ja, honom har jag träffat fler gånger faktiskt. Jag bjöd honom på jakt, men de var i samband med det här 50-årsfirandet, så då kunde han ju inte komma. Det betraktas som laga förfall, berättar Leif i studion. Anders påtalar att prins Daniel visst inte är den enda kunglighet Leif omgett sig, utan konstaterar med frågande ton att han visst också har jagat med kungen. Ja, det har jag gjort. Ganska många gånger faktiskt. Han är alldeles utmärkt. Det får man väl knappt säga i de tider vi lever. Men han sköter sig med all den äran. Så här dags är han nog till och med bättre än vad jag var, när jag var som bäst. Han är mycket omdömesgill och sådär. Vill inte ställa till med besvär för andra. Då slutar Leif G.W. Persson med Nyhetsmorgon. Hur länge vi kommer få se Leif i Nyhetsmorgon är oklart. Han är trots allt ganska många år över pensionsålder. I en tidigare intervju med Hänt har han berättat om hälsan och planerna framöver. Jag mår som man gör när man är gammal. Jag har svårt att gå på grund av artros. Hur länge kommer du att fortsätta arbeta? Jag kör tills jag dör, något sånt. Sen blir det mer knepigt, sa han till Hänt och fortsatte berätta. Jag tänker nog vara kvar där så länge jag kan ta mig dit och hem.